Assalamu alaikum, välkomna till Funka Channel. Assalamu alaikum, idag ska vi göra en video om ska somaliska bäst. Fatima ska ställa mig frågor på svenska och sen ska jag säga på somaliska, sen ska jag säga till henne samma sak. Så vi, nu kör vi igång. Balkong. Balkong. Balkonga. Ja, det var rätt. Det är samma sak. Nu är jag som ska ställa det. Hur säger man hylla? Alltså hylla så här, typ som skåp. Förstår du? Armaggio. Ja, bra. Vi har 1-1 eller? Ja. Och nu ställer du mig en fråga. Golv. Dolka. Nu har jag 2. Ja, jag är. Ja. Böcker. Bok. Okej, nej inte. Gardiner. Det här. Ja. Lampa. Nall. Jag vet inte. Klänning. Sako. Eller dirra, samma sak. Eller batik, samma sak. Ja. Soffa. Kursi. Nej, det är inte så mig. Matta. Rugg. Nej, det är inte. Inte. TV. Television. Telefon. Du sa ju telefon. Nej, det är på polska. Ja. Men jag ska säga på somaliska och du sa telefonka på somaliska. Telefon. Och du ska säga på somaliska. Telefonka. Så. Penna. Kalling. Nej, det är inte svårt. Sjal. Hammar. Dörr. Abab. Nej, det är inte. Vatten. Bio. Saft. Sharab. Ja, det är bra. Jag tror att du skulle säga bio med Dimitri. Jaha. Jag trodde jag skulle fråga dig igen. Byxor. Survar. Ja, nu slutar vi. Jag har glömt hur mycket det är, vem som vann, fast jag tror att det är Dibo Ovish för båda svaret. Så likea och subscribe och sånt där. Hej då!